ha på sig den här Sverigedräkten, springa ut på mattan och bara höra alltså alla skrika Sverige, Sverige. Alltså då är man ju stolt. Alltså jag nu blir helt så här rörd när jag tänker på det själv, men det är en helt otrolig känsla och alltså det är svårt att slå. Jag heter Sara Wikström och jag läser kemiteknik på Chalmers och läser nu 3:e året. Och jag håller på med cheerleading, så jag är aktiv i svenska damlandslaget. Efter gymnasiet så hade jag svårt att veta vad jag ville göra. Jag visste att jag ville plugga vidare, men kände väl just då att jag vill inte börja plugga nu. Så då tog jag några sabbatsår och så började jag kolla runt på lite olika program. Och hamnade ganska fort på Chalmers just för att jag gillar de naturvetenskapliga ämnena. Och sen har jag även en pappa som har pluggat på Chalmers. Så han var ju så, ja, Chalmers är jättebra skola, det blir jätteroligt. Och sen också var det ju en anledning att jag går i landslaget här i Göteborg. Där vi tränar. Och då var det liksom antingen att sluta i landslaget och flytta till en annan stad. Eller gå kvar. Och då kände jag att jag gillar Chalmers, jag vill gå kvar i cheer-kombinationen. Perfekt. Mitt förstahandsval var faktiskt medicinteknik, men jag kom tyvärr inte in på det. Men nu i efterhand så är jag faktiskt väldigt nöjd med programmet som jag kom in på. Just för att det är en väldigt viktig del av hur framtiden kommer se ut. Just man pratar om plast och man pratar om fossila bränslen och allt sånt. Och att man ska jobba framåt och sträva framåt till en hållbar miljö. Liksom. Det tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Och jag känner att alla kurser jag har läst har varit väldigt roliga. Så att jag är väldigt glad och väldigt nöjd med mitt val. Även fast det inte var det jag kanske ville från början, så var det kanske menat att det ändå skulle bli så här. Jag började med cheerleading 2011. Och då var det för att jag hade en tjej i klassen över mig som höll på med cheerleading. Och det blev väldigt fort en aktivitet som man skulle göra på rasterna. Så då kom jag hem till mina föräldrar och så sa jag, mamma, pappa, jag vill börja i cheerleading. Så då gick jag in på föreningens hemsida som min kompis gick i. Och så stod det så, vill du börja i cheerleading? Så tryckte jag ja. Och så fyllde jag i allting där och så min mail och så. Så fick jag så och sen fick jag ett mail tillbaka så var det så. Hej, du har blivit antagen till det här laget. Jättekul att du vill börja. Och så gick jag ner till mamma och pappa och sa så. Jag har kommit med i det här laget nu. Bara så ni vet. Och jag vet att jag kan ta den här bussen för att komma dit. Om ni inte vill köra mig. Men så det kommer jag börja göra nu varje onsdag och söndag. Och de var så. Ja, okej. Och så förstod de att hon vill nog gärna hålla på med det här. Och nu då, så 13 år senare, så är de ju väldigt glada för min skull. Och sen så var jag ganska målmedveten. Jag visste liksom att det här laget vill jag börja i nästa år. Så jag sökte nog inte första året för att jag tänkte att jag kommer komma med. Utan jag tänkte mer att jag kanske bara får känna lite på det. Men sen då så ringer hon, den här tränaren. Och då fick jag komma och då en gång till och stunta med några andra tjejer som också hade fått komma tillbaka. Och sen då kommer samtalet. Jag kommer ihåg det så väl. När jag var uppe på övervåningen hemma hos mamma och pappa. Så ringer telefonen så ser jag att det står så. Sofie, hon som var huvudtränare då. Svarar jag och var så. Hej, det är Sara. Hej Sara, det är Sofie. Du har fått en plats. Och alltså jag började gråta och jag sprang ner till mamma. Och jag var så, mamma jag kom med. Och hon bara så, vad menar du? Och jag var så, ja jag kom med. Och de var så, herregud. Och då var jag liksom 14 år när jag kom med första året. Att vara elitidrottare tar väldigt mycket tid och bara att kunna få någon typ av stöd från skolan underlättar för mig både studiemässigt men även för att kunna utföra mina träningar och kunna prestera på den nivån som jag fortfarande måste göra. Man får ihop det om
om man vill. Men det krävs planering. Det är väldigt svårt för mig att bara ha en spontan vecka typ. Då är jag även väldigt noga med att också planera in återhämtning till exempel. Och återhämtning, det kan vara att umgås med familjen. Det kan vara umgås med vänner, bara hitta på något kul. Alltså någonting som då inte är studier eller idrott. Jag tror det är väldigt viktigt att få in. Det kräver tid att planera, men det går absolut att få ihop. Och eftersom man vill göra båda sakerna så mycket, det är återigen vilja, då löser det sig. Då får man ihop sig. Om man kollar på en vanlig vecka så tränar jag ju måndagar, tisdagar, torsdagar och söndagar. Och träningarna brukar sluta ganska sent, så när jag kommer hem så brukar det bli att fokus är oftast på att äta. Sen ibland läsa igenom bara det man kanske har gjort under dagen i skolan. För att man inte ska tappa det också, att man får in information väldigt bra efter man har tränat. Man har varit fysiskt aktiv, så då brukar jag ta tillvara på den tiden. Jag kommer ihåg att jag hade en skolsköterska på gymnasiet som sa till mig att försök bara få in någon lite där efter träningarna. För det är då hjärnan är med liksom. Och jag var så, ja bra. Så det har jag tagit med mig. Jag ville så mycket lyckas inom cheerleading också. Så att jag tror att då fick jag bli så, men då jag kan inte lyckas lika hårt eller lika stort i båda liksom. Då valde jag kanske lite mer just det fysiska och det sportsliga liksom, för att det kände jag var mer jag. Jag är kanske inte den akademikern på det sättet, men jag tycker det är väldigt roligt att plugga ändå, men kanske på den nivån som jag själv vill. När vi åker och tävlar, VM till exempel, då är vi borta i 2,5 vecka. Då missar jag väldigt mycket i skolan, och även om jag försöker kolla ikapp så mycket som möjligt så är det ju väldigt, väldigt svårt. Men det är just det här med tiden. Jag hade kanske önskat att jag hade 40 timmar på en dag istället för 24 liksom, för att det blir väldigt svårt. Man får lära sig hantera att man kan inte göra mer än sitt bästa. Och du kommer oftast väldigt långt på det om du vill. Jag har ju tagit väldigt mycket hjälp av klasskamrater. Och även försökt meddela mina föreläsare eller professorer i tid och frågat: hej, kommer du lägga ut till exempel om jag missar föreläsningar, om jag missar övningar eller liknande, att man kan få dem skickade till sig i så fall. Det blir att man får ta eget ansvar, för att det är ju så det är. Men det är väldigt lätt för att det underlättar när professorer och lärare är så hjälpsamma tillbaka. Jag har även fått flytta tentor som har varit när jag har varit borta på landslagsaktiviteter. Och det har också gått jättesmidigt, jättebra. Det har varit väldigt förstående liksom. Men när jag började så fanns det liksom ingen sån knytpunkt för RI-studenter. Så att jag visste att det fanns massa RI-studenter på Chalmers, men jag har ingen aning vilka de var. Så att nu har vi ändå försökt få igång den här verksamheten, att vi RI-studenter ändå ska få en lite mer sammanhållning. Att man ändå kan försöka hjälpa varandra och ha en lite mer, en liten community så, på campus kanske. Mina tränare är ju väldigt stöttande i form av att vi har ju alltid uppföljningsmöten typ under säsongen. Där de är så, hur mår du, hur går det, bla bla bla. Och man kan alltid gå till dem om det är någonting. Om jag har haft jättestressigt i skolan, jag har haft jättemycket, kanske in i en tentaperiod, kanske bara nere. Jag vill bara dippa lite i livet liksom. Det är som man gör ibland. Då känner jag att jag kan gå till mina tränare och de kan säga att det är okej, Sara. Och så får man den där lilla klappen på axeln, lite extra peppet, lite hjälp, bara ett hur mår du. Alltså, de finns alltid där som ett stöd. Jag skulle säga, ta tillvara på de möjligheterna som finns och tänk inte att du ska lösa allting själv. Bara för att du ska kunna få ihop det. Utan möjligheten finns att RIU kan hjälpa. Ta den. För att det kommer gynna dig och du kommer må bättre. Alltså det roligaste med cheerleading är nog utmaningarna och att man kan... Och också sammanhållningen med alla i laget. Vi har ju ett helt otroligt lag och man har så kul. Och man får alltid... du kan aldrig kunna allt. Så det är alltid så att man får alltid sträva efter att bli ännu bättre hela tiden. Du kan aldrig bli klar på så sätt.
Alltså jag ser fram emot nu, vi ska skriva kandidatarbete i vår, det ska bli väldigt, väldigt roligt. Att kanske få använda de kunskaperna som man har läst hittills och kunna applicera dem på ett arbete som faktiskt är lite mer än bara kanske en inlämningsuppgift i en kurs. Liksom. Det händer alltid något kul på Chalmers. Alltså jag känner verkligen så. Jag ser fram emot allting som kommer kunna hända. Jag har ju inte kanske riktigt en klar bild av vad jag exakt vill jobba med när jag slutar på Chalmers. Liksom så. Om jag på något sätt i framtiden kommer kunna applicera det jag har studerat på Chalmers på cheerleading, så kommer ju det vara alltså win-win situation. Oj, nu klarar jag jättehögt, men alltså det hade varit absolut en dröm.